Men nu! Fattar ni rätt? Rätt! Till upp! Lilla! Vi styr där bak, vi måste pressa på, pressa på! Vi ska bak oss! Vi ska bak oss, kom igen! Vi blir oss! Kom igen, Johannes, kom igen! Ja, så ja! Igen! Kom igen! Ett, två! Rostaren Sundsson vann även andra brevet och matchen med 3-0. Samtidigt så vinner Luftadalen sitt andra drag mot Brunnsberg.